Jag heter Annika Berghed och jag gör Maria i filmen. Jag är Olle Särri. Jag gör Anders. Vi är ett par. Ja, vi är gifta. Du är jättebra. Tycker du är bäst? Ett väldigt kärleksfullt par, tycker jag. Det lossnar. Det lossnar. Jag tycker det. Då borde jag ju skicka in demon. Ägget! Det lossnar, det är midsommar imorgon. Det är tecken, Anders. Det är tecken! Maria vill väldigt gärna bli gravid. Och så hennes man då visar såklart det nya alstret. Och sen så känner jag att, vänta nu, det är ägglossning. Det är på gång. Och är det så måste man ta tillfället i akt. Så då svänger hon helt enkelt av vägen och sätter på dig. Ja, en riktig påsättning. Ja, för att det är ett jobb som måste göras. Och någon måste göra det. Och i det här fallet så är det Maria. Okej, nu. Så. Okej. Aj, mitt knä.